Hej. Hej. Ja, berätta. Marianne Svärd, 34 år, undersköterska. En dödsorsak? Kraftigt slag i bakhuvudet. Var var du i tidpunkten för mordet? I övernattningslägenheten. Min lilla jävla kåtbock. Sverker föddes hos doktorn Uppteckla och hörde hon hängde sig. Så du menar att hon, vad säger man, går igen? Spökar? Vår nattsköterska Siv Persson propsar ju på att hon har sett någonting, men jag vet inte. Hon har vissa idéer. Dörren till åttan är alltid låst. Varenda kväll är det någon som öppnar.